Då ska jag förenkla det här. Ett plustecken före en parentes kan jag bara ta bort. Så Det här skriver jag om som 5 stycken x subtraherat med 2 y Adderat med 2 x subtraherat med 5x adderat med 2 x Det blir 7 Minus 2 y minus y Det är minus 3 y Så där har jag det förenklade svaret. som jag inte kan... Gå vidare med eftersom X och Y inte är samma sak.